Nu har vi närmat oss kvällens sista hållpunkt, som är bröllopsvalsen. Oh, jubel! Allt spontan applåd som tycker om. Som sagt, kvällens sista hållpunkt. När bröllopsvalsen är klar så är det fritt att gå hem om man känner att plikten kallar. Man behöver alltså inte stanna kvar inne, ända in till småtimmarna och festa med brudparet. Men väldigt glad att ni har följt med så här länge. Kom ihåg, sist var vinner. Och med det sagt, för första gången som herr och fru, maestro spelar en sång. Yeah.
Ta din gitarr.